vad händer? Verkligen. Ja, för jag fattar ingenting. Ja, men jag tänker typ så här, Jid verkar jävligt sugen på Adde. Och jag och Jid har inte klickat jättebra, så att... Nej, jag ber om ursäkt om jag stör, alltså. Vi bara filmar på, jag bara kysser den, alltså. Ni kan filma det här. Bara kysser den här fina banan, alltså. Ja. Det känns skit att precis när vi har börjat klicka och jag har varit så rädd för att släppa mina känslor och när jag väl gör det så bara... Nej, jag magkänslan säger att det är jag som åker idag. Okej, det var bara det. Ja, det här med känslor är ju inte alltid så lätt. Speciellt inte när man kanske tvingas lämna varandra. Men gammal kärlek rostar aldrig, som man brukar säga. Och Adde och Elin verkar inte vara något undantag. Elin, jag vill bara säga till dig. Du är den bästa tjejen som finns. Och när jag kommer tillbaka till Sverige så är det du och jag. Okej? Okay? Mm. Jag digger det verkligen. Mm, det är så. Du vet vad?